Jag är Alice Henriksson. Jag är en tjej på 25 år gammal som leder den här gruppen på Hemgården. Friskare liv tillsammans heter det. Jag tror att det här är mitt fjärde år ungefär, så det är många år. Vi är ju en grupp, det är ju ungefär 10 seniorer som kommer hit varje fredag en timme. Eftersom jag är dansare i grunden så gör jag en ganska dansinspirerad uppvärmning med lätta steg och så. Och sen efter det brukar vi göra ett cirkelpass med olika styrketräningar eller styrkeövningar. Hemgården är en gammal stiftelse som kommer från det här berömda paret Beskow. Det är en idé att man skulle ge meningsfull fritid till kvinnor, och särskilt kvinnor tror jag man riktade sig till på 1920-talet. Jag är lite osäker där. Alltså. Och för mig är det väldigt viktigt att dels välja musik som är från deras tidsperiod, så att man väcker liksom den nostalgin och den glädjen. För det märker man när man hör, åh, vem är det som sjunger den här? Åh, den här har man dansat till när man var liten. Och sen så fikar vi ju tillsammans. Och det är ju minst lika viktigt, den sista sociala biten, att kunna dricka kaffe och äta lite och snacka lite skit liksom. Så. Det är en god stämning. Det är inte pretentiöst. Det är, man kan göra bort sig utan att det är någonting. Det är, alla är trevliga och man blir sedd. Och det hoppas jag att jag också ser andra. Nej, men att det blir det är en god stämning, och det beror ju väldigt mycket på ledaren naturligtvis. Jag tror att det ger dem väldigt mycket glädje och väldigt mycket gemenskap. Och jag tyckte att man märkte det mycket under pandemin, speciellt när vi fick dela gruppen i två. Att de saknade många i den andra gruppen, och de sa att det inte är lika roligt och vi kan inte fika tillsammans. Och det är väldigt mycket, mycket glädje när man kommer hit. Men också att man kan komma hit och vara som man är den dagen. Jag har ju kommit hit ibland och haft alltså dåliga dagar. Men jag har känt mig liksom trygg med att kunna berätta det för dem. Och vi har stöttat varandra när saker har hänt inom gruppen. Det ger mig mycket att veta att jag ger dem mycket. Ja, jag tycker det är väldigt trevligt att ha en fast punkt och ha en aktivitet en dag i veckan. Och sen tycker jag att det här är väldigt trevligt, för att det är... Och man rör på sig, och sen är det socialt minst lika mycket. Så jag är väldigt nöjd med den här gruppen, och den är lagom stor. Nu har jag varit med minst 5 år, och jag har blivit lite bekant med de flesta i och med att man dricker kaffe tillsammans, och sen pratar man i pausen där nere. Jag växlar några ord. Så det betyder väldigt mycket. Jag är väl alltid för att de som har byggt upp samhället, att man måste respektera och man måste liksom stötta dem på ett annat sätt. Så att ta bort tryggheten för dem skulle bara behöva att de börjar om ännu en gång. Liksom. Det går inte att bara plocka in och ut nya ledare hela tiden eller byta lokal hela tiden. Eller som nu när vi har haft problem med ljudet. Det går inte bara att byta högtalare, för det påverkar dem. Och det påverkar vår undervisning och vår grupp som vi har. Det är rätt alltså att om man skär ner så drabbas ju den pågående verksamheten. Tryggheten är viktig, och det vore ju härligt om tryggheten prioriterades av de som har makten att kunna styra den. Liksom. Det är ju väldigt viktigt. För jag har en väninna som bor inte så centralt som jag, och hon kommer sig inte för. Och det tycker jag är en brist, för man blir ju väldigt, kan ju bli väldigt låst i sitt eget tänkande. Sina egna funderingar. Från början kände jag ingen i det här gänget. Men jag blev väldigt snart bekant, tycker jag. De har upplevt mycket som jag inte upplevt, och vice versa. Och där finns ett fint utbyte och lärande i det, tycker jag.